Landslagsmålvakten Hedvig Lindahl och hennes försvar agerade med stort självförtroende under hela dagens semifinal och var aldrig nära att släppa in något mål. Varken Kristianstad eller föregångaren Vä har vunnit någon titel tidigare, men man tog ett stort steg mot cupfinalen i slutet av första halvlek. Ta hjälp av Odins dotter här då för Kristianstad. Nu har man också lite folk in i straffområdet. På andra bollen där måste ju bli mål på. Visst, det är helt öppet läge och vi har 1-0 för Kristianstad. Johanna Rasmussen målskytt 1-0 till hemmalaget. En ledning som utökades i andra halvlek. Då håller vi ögonen igen på nummer 20, Mia Karlsson. Bra slagen boll, och vad vackert, det där är. Det är utökat, det är 2-0 för Kristianstad. Vilken avslutning, och där har hon beslutat sig. Du ser steget innan bara, att hon vet själv att hon gör mål nu, och en riktigt klassmål. Mia Karlssons skalle skickade Kristianstad till en historisk cupfinal. Vi är väldigt disciplinerade i vårt försvarsspel, jobbar hårt för varandra och vi visar mycket hjärta. Jag är oerhört stolt över tjejerna. Vi hade ju aldrig spelat en semifinal i den här klubben, det är en ganska ung klubb. Mm. Och nu är vi i en final till och med, och möjlighet att vinna den första bucklan. Och det är många som inte har vunnit i det här laget. Så att få in den här vinnarkulturen är ju otroligt viktigt.